Yo, what up? Idag är det söndag och Evelina börjar sig framåt. Jajamän. Sexigt. Som jag sa, det är söndag och vi båda fick någon jävla snillblick så att vi ville spendera pengar. Så vi tänker faktiskt åka och köpa en tv idag. Yay! Och vi har ju redan vår 65 tum, men vi hittade en 55 tum som vi vill ha i sovrummet då. Vi hittade då en på Mediamarkt, en 55 tum. Jag hittade den. Ja, du hittade den. Som vi tänkte att det kan vara snyggt i sovrummet. Så vi ska i alla fall åka dit nu och kolla på den åtminstone. Och antagligen köpa den då. Och sen åka hem och bygga fast den i väggen. Eller lite i väggen, på väggen blir det. Så ja, är du redo eller? Ja, jag tänker att jag skiter faktiskt i smink idag. Du skiter i smink? Man behöver inte... Fuck smink! Exakt, man behöver faktiskt inte alltid vara sminka. Nej, så i alla fall planen är att vi ska åka till Väla, Helsingborg nu. Och kolla på tv. Och sen försöka få in den bilen. Och sen försöka filma lite smått och gott när vi lyfter in den. Så det här är ingen vlogg, det är ingen häftig video. Det är bara någonting för jag kände för att filma till er typ. När vi gör någonting, typ spenderar pengar som vi alltid gör. Yay, så vi gillar den här videon typ nu, snabbt. Och har du inte börjat prenumerera än så kan du göra det också. Och inom en snar framtid så kommer jag få hem ett paket till den här kameran då. Som är en sån här tillbehör. Och det är alltså, det kommer bli så nice. Men det kommer en review på den. Och det kommer bli nice. Och ja, jag vet inte mer vad jag ska säga. Förutom att, är du klar snart? Ja, jag ska bara sätta på honom. Du ska smycken på fötterna. Mm, det blir snyggt. Har ni inte gått in och kollat på min senaste video när vi gjorde en, vad fan heter det? Shield Porschen som finns på Fortnite. Så gå in och kolla på det. För fan, alltså det blev så snyggt. Men jag kunde inte sova för vi satt den i sovrummet. Och jag visste jag kunde ju tratta ut den i sovrummet. Men... det tänkte inte jag på. Det var tillräckligt smart. Nej, jag var inte tillräckligt smart. Så nej, nu ska vi bege oss ner till bilen i alla fall så det händer någonting. För fan vad snygga vi är. Och lite beverage när vi åker. Du har energidricka, jag har öl. För jag ska fan köra idag. Det ska hon. Åh, alltså kolla vädret. Kolla vädret. Åh, oh, vad nice. Nu är vi på Mediamarkt och vi ska gå in och fixa tvn, se om de ens har den. Och sen blir det ju... ja, okej. De har den, säger hon. Ja, får vi se om de har den nu då. För det kan ju tagit slut under tiden hon kollade, det vet ju inte jag. Men vi ska gå in här nu och hoppas fan inte mycket folk, det blir fett jobbigt. Vi är ju ofta här på Mediamarkt, men alltså vi älskar Mediamarkt. Nej, det gör vi inte, men i vissa fall så är det lite billigare här. Men... och i vissa fall så är det fan dyrare. Men allting hänger på när man kollar och hur man kollar. Så ja, vi får helt enkelt se. Vi är precis utanför så vi ska ju traska in här nu. Okej, nu är vi här inne. Det är oändligt med tv-apparater. Och vi hittar inte den vi ska ha. Men vi hittar den kanske snart. Så vi kanske måste fråga om hjälp. Det gör vi. Vad fan vill du då? De som jobbar, de glor fett mycket. Typ som, du får inte filma inne. Men jag gör det ändå, tills de säger till mig. Ja, där är den. Där är den. Den är fan så mycket dyr. Ja, men det står ju med bildkalibrering. Och fan... utan kalibrering är det 8 och 3. Vad fan är bild... men det är ju fan bara en knapp. Ja, jag menar det fixar ju du. Det fixar biffen. Ja. Så jävla svårt. Ja, det var jävligt snyggt. Men vi går och snackar med någon och ser om vad vi kan göra åt saken. Så där är jag, lilla gumman. Det var fan jobbigt. För dig, ja. Så här har vi den. Nu ska vi åka hem, försöka få upp den på väggen, försöka installera den och allting. Det kommer bli nice. Jag orkar liksom inte hålla på och filma helt i onödan, så vi bara hoppa hem. Så där är jag äntligen hemma och tvn ligger på golvet. Och vi har bråkat och bråkat. Jag har inte bråkat. Alltså inte vi då, men det här jävla pisset. Alltså,
Det här är nog det enklaste att göra på planeten jorden. Men det har också varit det svåraste att göra på planeten jorden. För den här beskrivningen är fan ta mig sämst. Det är, man får med hur många skruvar som helst. Hur många, jag vet inte ens hälften. Det här är allting vi inte har behövt. Då kan ni förstå hur jobbigt det är att förstå den här lilla ritningen när man inte ens behöver det här. Så ja, vi ska i alla fall försöka lyfta upp tvn nu och koppla in den. Och sen så, ja, får ni se när det är klart helt enkelt. För det här var alls för roligt. Det var hemskt. Usch! Hej. Hej. Är det här din nya bostad? Ja. Kommer du alltid få stanna? Kommer du alltid stanna här inne? Ja, jag vet ett problem vi kommer ha. Mm-hmm. Smuler i sängen! Oh! Jag kommer inte in på Netflix. Nej, jag ser det. Här har vi tvn i alla fall. Ja, sladden. Jag hatar sånt här egentligen. Det är sjukt störande. Men skulle bara uttaget varit där så hade det varit perfekt. Nu fattas det den här lilla biten. Fett störande. Men ja, nu är det uppe. Hur glad är du mellan 1 till 10? Alltså, jag är fan jävligt glad. Ja, just 1-10. Ja, men det är ju en solklart 10 i så fall. Solklart 10. Nu kommer du typ aldrig lämna det här rummet. Jag vill komma in på Netflix. Why isn't it working? Netflix? Ja. Nej du, bra fråga. Du vill ju Netflix en chill. Jaha. En chill. Ja, nej. Nu är den uppe i alla fall. Och det var mycket lättare när man gjorde på sitt eget sätt. Så med det sagt, gå inte efter beskrivningar. Gör som ni själva vill så går det fan så mycket lättare. Vi ska väl fixa bildinställningar och lite sånt nu. Så det var i alla fall allting för den här videon. Och som sagt, det var bara någon kul video för oss liksom. Så ni får i alla fall ha det skitbra till nästa video. Så får ni ha det bäst helt enkelt. Peace out!